Heliga treeniga Gud, du som är världens upprätthållare och frälsare. Vi ber för situationen i och omkring Ukraina. Vi ber om insikt, mod och handlingskraft hos politiker och ledare att gå fredens väg. Stärk enheten mellan människor, folk och stater. Hjälp oss alla att verka för fred och försoning. Jesus Kristus, vår befriare, ge våra oroliga hjärtan ro. Kom med din fred. Gud, du alltings ursprung och livgivande Gud du som håller hela världen i dina kärleksfulla händer. Tack för ditt löfte att där vi samlas i ditt namn där är du mitt ibland oss. Hör vår bön för Ukraina. Om insikt, mod och handlingskraft hos alla som på olika sätt påverkar dess öde. Om vilja och förmåga att gå fredens och samförståndets väg. Om enhet människor, folk och stater emellan. Om fred och försoning. Jesus Kristus, vår befriare, ge varje oroligt hjärta ro. Du fredsförste, kom. Amen.